Ja, här står vi kvar på beachen och jublar till Sveriges OS-semi, eller hur? Woho! Superglada. Ja, jag hade en ordvits där. Du tyckte inte att jag skulle dra den i sändning. Dra den nu, ja. Christian Press klev alltså fram för USA i sista straffen. Missade, höll alltså inte för pressen. Ja, men vi lämnar det just nu, för nu händer det ju roliga grejer här. Du Robin, ska... jag ska göra ett grepp på det. Vad heter greppet? Ippon Sio Nage. En gång till. Ippon Sio Nage. Ippon Sio Nage. Yes. Ja. Så då får du Martin hålla den. Yep. Och min telefon också. Den kan inte jag ha. Håll den här uppe för att det är en sändare här. Mm. Så, perfekt. Ja, då kör vi då. Nu ska vi se. Ska vi? Amen. Ja. Så. Ja. Där. Snyggt. Full poäng, Ippon Sio Nage alltså. Ja, och då kan jag ta den. Och nu ska vi väl kolla på hur det här ser ut på riktigt också kanske. Åh, oh, jävlar! Ja, det var klart snyggare. Klart snyggare. Ja, hörni killar, tack så mycket för det här då. Det här var trevligt, eller hur? Ja, superkul. Ja, det var det. Superkul att komma ner på stranden här och filma lite och vara med på Expressen TV. Ja. Tack så jättemycket och fasen, kör hårt nu inför nästa mästerskap istället. Tack själv.